nu på vinden som tillhör Anna Linds mördare. Vi ska nu ta oss ner och arrestera honom. Kusten är klar. Jag kommer ner nu. Bra. Väldigt stökigt. Ja. Inte här inne. Ta något annat rum. Okej. Du går in där, jag håller vakten. Okej. Inte här inne. Kusten är klar. Arbetsrummet. Där är köket. Han är där inne. Han är beväpnad. Gå igenom till det andra rummet så vi kan ta från två olika håll. Nej, gör det inte! Det är för stor risk att du skulle träffa honom. Gör nu! Nej! Det är nu på. Vi är nu på. Mördaren Sandra Linds. Min skrift. Vad gör du? Vi är nu. Fan, det går inte. Nu gör vi om det.